Ja. Jag tänkte säga, jag skulle vilja ha med ditt företagsnamn, engelska pubben då. Och så skulle jag vilja ha det på tröjorna, på landslagströjorna på Somalias bandelandslag. Hur mycket vill du ha då? Ja, om du skulle ligga på fram, 100 000. Vi har ju olika paket också som vi kan erbjuda. Du kan få olika saker i ett paket, ett sponsorpaket. Men jag skiter i vilket paket är. Fan, det är bara bullshit, vet du. Jag har inga pengar. Jag fucking ingen vandrar, för fan. Om jag satsar här, vad har jag tillbaka nu? Jag kan inte garantera. Vad fan, om du kan garantera, säkert vill du göra det huvudsponsor. Vad säger du nu då? Om jag satsar måste vinna på en gång. Om du inte garanterar det, bullshit stankar på min affär, vet du. Ja? Bara uttala på pressen där. Alla papper är sponsor, 100 000 på 100 000. Patrik, din namn här. Finns det 100 000 på mig då? Vill du då? Du kan höja mig på pappas solen namn. Kostar 100 000. Vi tar på en gång då. Om du byter 100 000, jag byter 100 000 på dig. Så du ska bli kvitt om henne, det är så du tänker? Nej, inte kvitt. Men du solen 100 000. Du får gå vanlig fans då. 100 000. Ja, fan, fucking telefon. Jag kan skriva in det också. Kanada, med honom. Skicka telefon, vi ska på lappen. Du vet det, att folk är vanlig fans. 100 000, det är mycket pengar. Mm. Men då finns ju en möjlighet alltså att du går bort från att du ligger på bröstet. Och då säljer vi den till någon annan och så får du ligga på någon av armarna här. Ja, men du kan hitta förslag. Vi kan diskutera det. Det går! Ja, hålla! Nej, det kom det.